Optimalt skottområde. Det optimala skottområdet är det område som på bilden är markerat med B. Skjuter du ett hårt skott i detta område har målvakten svårt att hinna reagera. Du är heller inte tillräckligt nära målvakten för att han eller hon ska kunna täcka hela målet. Det ökar dina chanser att göra mål.